Ja, varmt välkomna till det här seminariet om extrema klimathändelser, klimatanpassning och klimatpolitik. Vi som ordnar här är Uppsala universitet. Jag, Mikael Karlsson, docent i miljövetenskap, och Gabriel Missouri som är professor i meteorologi vid Institutionen för geovetenskap. Vi har ett upplägg med tre stycken presentationer först, och efter dem så kommer vi ha en paneldiskussion om hur vi kan hantera konsekvenserna av klimatförändringen. Och det är ju ett tema som är aktuellt här under Almedalsveckan och som blir allt mer angeläget ju mer klimatförändringen fortsätter. Det finns stora utmaningar att minska utsläppen och stora utmaningar att anpassa samhället till den klimatförändring som ändå sker. Så det här ska vi vrida och vända på och avsluta det hela som sagt med en dialog mellan några riksdagsledamöter. Gabriel, du är först ut. Välkommen. Tackar, tackar. Så jag tänker börja med en bred men kort överblick över extrema klimathändelser i ett klimat i förändring. Vad är implikationer för oss människor? Och vi vet att idag så lever vi i ett klimat i förändring, och den förändras på grund av våra aktiviteter och våra utsläpp. Och de fysikaliska mekanismer som ligger bakom klimatförändringar är väl känt minst sedan slutet av 1800-talet, så det kommer snart bli 150 år. Så ingen nyhet där. Och en av de tidiga forskare som kom fram till att vi kan påverka klimatet var den svenska vetenskapsmannen Svante Arrhenius. Så Sverige har spelat en viktig roll i det vetenskapliga underlaget som ligger bakom vår förståelse av klimatförändringar. En viktig punkt är att vi dock lever inte i ett medelklimat, utan det som påverkar oss allra mest är ju extrema klimathändelser. Och de senaste decenniernas klimatförändringar har haft en stor påverkan på extrema klimathändelser. Och det är en påverkan, det är ett avtryck som kommer att bli allt mer synligt i framtiden. Och man kan nämna till exempel kraftigare nederbörd på många ställen, flera och varmare värmeböljor, färre svagare sköldknappar. Och detta kopplas till en märkbar minskning i snö och istäcke och kortare vintrar, som är särskilt relevant här i Sverige. Och om man tar en historisk bakåtblick, skulle kung Karl den XIII Gustavs fälttåg över Bält, där den svenska armén fördes över isarna och öarna till Själland i Danmark år 1658, idag knappast vara möjligt. När det hände var det tack vare ett kallare klimat och en särskilt kall vinter i en kallare period än idag. Och jag skulle därför argumentera att idag skulle det inte vara möjligt lika mycket på klimatiska än på politiska skäl. Närmare till oss har många längdskridskotävlingar i Sverige helt upphört på grund av brist på naturis, och som vi vet Vasaloppet ofta drabbas av plusgrader och snöbrist. Och vår klimatdata tyder dessutom på att extrema klimathändelser ofta förändras snabbare än medelklimatet. Så om vi får en uppvärmning av 1,3-1,4 grader som vi har nu, jämfört med när moderna temperaturmätningarna började. Det betyder inte att värmeböljorna också blir 1,3-1,4 grader varmare. Klimatvetenskap tyder på att de kan bli mycket varmare än så. Under de senaste decennierna har vi därför sett en tydlig ökning i förekomsten och intensiteten av flera extrema klimathändelser. Detta bör inte tolkas som att alla extrema händelser blir vanligare och ökar med klimatförändringar, men däremot är extremväderhändelser i helhet på vägen uppåt. Och vad som är kanske ännu viktigare är att ju mer vi värmer upp planeten,
desto flera extrema händelser ska inträffa. Så det finns ett direkt samband mellan uppvärmningen och förekomsten av extrema klimathändelser. Och Giorgio Parisi, som fick Nobelpriset för några år sedan, sammanfattade det här på ett väldigt tydligt sätt i hans Nobelföreläsning. Han sa att när det finns mer energi i atmosfären, det vill säga när atmosfären blir varmare, då ökar risken för extremväderhändelser mycket kraftigt. Så väldigt tydligt budskap i hans Nobelföreläsning. Och IPCC, som är en samarbetsorgan som sammanfattar klimatvetenskapliga publikationer med ett fokus på klimatförändringar under de senaste åren, understryker i den senaste rapporten att även en mindre ytterligare ökning i temperaturen medför en ökad risk för extremt väder på global skala. Så det finns en stor skillnad mellan en uppvärmning av 1,5 grader, en uppvärmning av 1,8 grader och en uppvärmning av 2 grader. Och det är därför oerhört viktigt att man jobbar både med att anpassa samhället till det nya normala, nya extrema klimathändelser, och att minimera ytterligare klimatförändringar och ytterligare utsläpp av växthusgaser genom en snabb och effektiv klimatomställning. Det här är inget lätt uppdrag. Det kräver en effektiv samordning på nationell och inte minst internationell nivå som grundar sig i vetenskaplig kunskap. Vi har en jätterobust, jättestark vetenskaplig grund för att jobba med eller mot klimatförändringar. Och för att nå dit så behövs ett effektivt samarbete mellan forskare, politiker på både riksnivå och lokal nivå och på den internationella arenan och tjänstemän vid expertmyndigheter. Och det här är ämnet som vi ska diskutera nu under resten av seminariet, och jag hoppas att vi hittar ett effektivt lösning. Och med detta vill jag lämna över till min kollega Christian Haglund från Naturvårdsverket. Ja, stort tack för att jag fått komma hit och prata om de här viktiga och ganska utmanande frågorna. Jag heter Christian Haglund. Jag är biträdande avdelningschef på en avdelning på Naturvårdsverket som samordnar klimatanpassningsfrågorna. Lite i korthet, så Naturvårdsverkets uppdrag är att driva och samordna miljöarbetet i Sverige. Och eftersom klimatförändringarna så tydligt påverkar miljön och miljöarbetet, så är det här en central fråga för oss som kommer in i väldigt mycket av det vi gör. Vi har en handlingsplan för klimatanpassning, och där är det en rad olika åtgärder som spänner över hela myndigheten. Och det handlar väldigt mycket om att minska sårbarheten och även stödja olika samhällsaktörer i deras klimatanpassningsarbete. Och det här kan till exempel handla om det arbetet som vi gör kring grön planering, eller även det som vi gör kring naturbaserade lösningar, som framförallt handlar om att stödja kommuner och länsstyrelser i deras arbete i att på olika sätt få naturen, stärka naturen i att skydda oss från extrema klimathändelser, skydda från effekterna. Och precis som Gabriel var inne på, så finns det väldigt många olika klimatanpassningsutmaningar just nu i Sverige. Det är tydligt att vi inte är tillräckligt rustade för de effekter som klimatförändringarna innebär. Det visar olika uppföljningar och utredningar gång på gång. Och för att skapa ett robust samhälle så ser vi att samtliga delar av samhället behöver väga in de riskerna som klimatförändringarna innebär i sina verksamheter. En central utmaning för just Naturvårdsverket som är viktig för oss är den påverkan som klimatförändringarna har på ekosystem och biologisk mångfald. Där klimatförändringen är en påverkansfaktor som ytterligare stressar den
de negativa effekterna som vi har på biologisk mångfald just nu. Och just den här negativa påverkan på den biologiska mångfalden kan innebära kaskadeffekter på andra områden. Till exempel areella näringar eller på matsäkerheten. Sen finns det ju en del särskilda utmaningar på det här området just kring hur vi ökar åtgärdsarbetet, hur vi får till åtgärder. Och här har regeringen adresserat en rad av de här frågorna i den nationella strategi som kom i våras. Och särskilt kanske den utredning som nu är tillsatt kring finansieringsmodeller, den statliga utredningen. Men som vi ser det så kommer det alltid vara begränsade resurser för klimatanpassningsåtgärder. Så en nyckel för till exempel kommuner, men även för andra, är att hitta åtgärder som kan möta flera utmaningar med samma typ eller på samma gång. Åtgärder som ger synergier för flertalet olika områden. Ibland kanske inte åtgärden motiveras av just klimatanpassnings skäl, men innebär det, eller innebär man får det på köpet. Och här vill jag lyfta just de här naturbaserade lösningarna som ypperliga på just det här. Det kan exempelvis handla om anläggning av våtmarker eller plantering av träd i urbana miljöer som har klimatanpassningseffekter, temperatur och vattenreglering, samtidigt som de hjälper en rad andra olika utmaningar som att binda kol, att förbättra luftkvalitet, att dämpa buller eller skapa möjligheter till rekreation och bättre folkhälsa. Vi tror också att det är viktigt att planera för klimatanpassningsåtgärder med en hög grad av flexibilitet där man kan jobba med lösningar som utvecklas över tid. Och det här kan vara och att vi inte bygger in oss i ett hörn. Det här kan vara konkreta saker som att man bygger vallar som går att utveckla efterhand, att bygga på. Eller att vi skapar utrymme för översvämningar genom att inte bygga på olämpliga platser. För framtiden är osäker på det här området. Det kommer kräva stora anpassningar, det är tydligt. Det är också komplexa utmaningar som vi står inför med komplexa effekter. Men hur stor anpassning som kommer krävas, det avgörs ju bland annat av hur snabbt världen minskar sin klimatpåverkan. Så forskningen har en viktig roll här i att ge underlag och kunskaper utifrån att bedöma riskerna så att man kan ta informerade beslut om hur framtiden ser ut. Men politiskt beslutsfattande är ju någonstans avgörande för hantering av de här klimatriskerna och bedöma hur stora risker är vi beredda att ta. Tack. Då växlar vi över till den tredje föredragshållaren från Svenska Kraftnät. Varsågod och kom upp, Per Exmark. Tack. Ja, jättekul att vara här som gammal alumni från Uppsala universitet. Många år sedan, teknisk fysik en gång i tiden. Jag är på Svenska Kraftnät och är divisionschef för nätdivisionen. Så att, och nätdivisionen sysslar med förvaltning och underhåll av stamnätet, det vill säga transmissionsnätet som är som en slags ryggrad i elsystemet. Och sen också hela investeringsportföljen. Så de här frågorna är högst aktuella för mig och vår organisation. Och vi har ju, man kan säga att vi har två huvuduppdrag. Dels är vi nätägare för stamnätet som jag nämnde då, och den andra är att vi är systemansvariga då för hela elsystemet. Så vi ser till att det alltid är balans i varje drifttimma. Och det gör vi genom att hela tiden vi har koll på frekvensen, att det håller sig på 50 Hz, och blir det avvikelser, då har vi balansansvariga samarbetspartner som kan mata in mer elenergi eller dra ner på inmatningen, så det alltid är balans med konsumtionen.
Och det där, och det är ju också en fråga, när vi får extrema klimathändelser, väderhändelser och sånt, så påverkar det. Och det är någonting som vår driftcentral måste hålla koll på då. Och vi gör ju också en väldigt viktig insats för att motverka det här med klimatet. Vi jobbar ju väldigt mycket i den här stora nyelektrifieringen av Sverige för att minska CO2-utsläppen. Jag har varit runt på massa olika paneler och seminarier under de här dagarna och alla pratar om att vi behöver ha mer eleffekt så vi kan ställa om vår industri som idag släpper ut koldioxid så att vi kan bli klimatneutrala, både för klimatets skull men också för att vara konkurrenskraftiga och i ett framtida Sverige. Och det är också jobbskapande och välfärdsskapande på det sättet. Och vi har sett några exempel på de senaste åren. Dels har vi haft översvämningar i våra ställverk som är designade för att klara vatten med de fundament vi har för de elektriska apparaterna. Men så sent som här under vårfloden i våras så åkte ett stängsel iväg på grund av översvämning. Och det är ju, de här stationerna är skyddsobjekt. Det är ju väldigt viktigt, det är både ur ett personsäkerhetsperspektiv att inte någon som inte ska vara där kommer in, och också ur ett säkerhetsskyddsperspektiv eftersom det är ett skyddsobjekt då. Vi hade bränderna 2018 där som varit väldigt besvärliga för oss, eftersom om det blir skogsbrand under en kraftledning så är vi tvungna att stänga av överföringen, för det riskerar annars att rökgaserna gör att det blir överslag, att det blir kortslutning då. Så då fick vi väldigt lite överföringskapacitet i det svenska systemet. Och vi fick omplanera och avbryta massa investerings- och underhållsjobb som vi var planerade då. Och vi har också sett hur stormvindar har fällt de här stora kraftledningsstolparna. De står normalt nästan alltid upp, men vi har haft någon stolpe som hade en försvagning och som gjorde då att när vindarna låg på och med viss frekvens så gjorde det så att stolpen vek sig. Och där jobbar vi dels då med en hel del ny teknik för att upptäcka såna här svagheter. Vi har börjat använda drönare. Vi tar tiotusentals bilder på en kraftledningsstolpar där vi annars har fått gått på marken och tittat upp och se om det är någon bult eller mutter som har ramlat loss eller titta från helikopter. Nu kan vi åka med drönare och komma nära och se om vi har någonting som kan ge en svaghet och ett framtida avbrott. Och sen bildanalys, AI på det, och sen kunna reparera innan saker händer. Och sen har vi ju då som myndighet enligt den förordning som kom 2018 att vi ska göra klimat- och sårbarhetsanalys regelbundet. Och lämna in det då till SMHI och till vårt departement som är klimat- och näringsdepartementet. Så vi har alltid med oss de här frågorna i hur vi designar. Och vår infrastruktur är ju byggd för att stå typiskt en kraftledning i 80 år. Och en station då, de här kopplingspunkterna, är typiskt livslängd 50 år. Så vi bygger verkligen för att infrastrukturen ska vara länge, och då blir de här frågorna allt viktigare för oss att hålla koll på och designa och förbereda oss för det. Tack. Tack så mycket. Då så vill jag bjuda upp politikerpanelen hit. Då har vi jag tror att vi har tre personer som kommer vara med i panelen. Elin Söderberg, Malin Larsson och Stina Larsson, och från Liberalerna skulle vi också haft med Elin Nilsson, men kört så hårt på Almedalsveckan så att rösten tryter, men det finns ändå med här som och lyssnar. Varmt välkomna hit. Jag tänkte så här, nu har vi hört. Så klimatförändringarna är inte någonting som sker någon annanstans någon annan gång, utan de får effekter och konsekvenser här och nu, vilket inte riktigt var diskussionen i Sverige för 10 år sedan på samma sätt. Och nu har vi kraftledningsstolpar som viker sig och det brinner och det flyter iväg och så vidare. Vi hörde på förmiddagen i ett seminarium som vi hade om lokal klimatanpassning att kommunen pratar om vattenförsörjningen och kanske behöver tiodubbla avgifterna kommunalt för att kunna säkerställa dricksvatten till människor. Och så.
hur känns det i magen nu så här liksom, och vara politiker och sitta i riksdagen och ha liksom ansvar för landet och så? Visst känns det i magen? Ja, hur känns det i magen? Nej, men så här, jag tänker att de här frågorna har ju funnits, som du säger, liggande latent. Men jag skulle vilja säga efter 2018 så kommer de med upp på agendan. Lite grann 2005 då det var den här stormen Gudrun som påverkade både energiförsörjning och vatten och så. Men sen så hände det inte så mycket. Men efter 2018, torrperioden med skogsbränder som nämndes, men även livsmedelsförsörjningen. Mm. Och nu tänker beredskapsfrågan, blir de här frågorna ännu mer aktuella? Hur vi ska få tillgång till vatten och vem som ska ha vattnet och när i ledet vatten ska komma. Vi hade en debatt om klimatanpassning förra veckan i riksdagen. Och den var lång och medvetenheten har ökat. Men visst tusan känns det i magen. Precis som du beskriver så är det på olika nivåer också. Enskildes ansvar och kommunens ansvar och vad kan vi göra nationellt. Så det, och EU ska också säga. Vi har förslag om hur man skulle kunna göra EU-fonder för kommuner att söka pengar. Jag kommer från Skåne och där har vi ju kusterosionen och Vällinge kommun som just nu tittar på vallar och så. Och stormen i vintras, Babet hette den, va? Den satte också det här på kartan ännu mer. Så absolut, den börjar vakna upp. Ja, men precis, så kan man väl säga. Malin, Socialdemokraterna, hur känns det? Den socialdemokratiska magen när du hör om det här. Finns det ett klimatledarskap som krävs för att liksom hantera det här? Ja, men absolut. Det tycker jag att det finns. Så när vi satt vid regeringsmakten så genomförde vi ju flera åtgärder och satsningar på det här området. Men det är ju bråttom och mer behöver göras. Och jag har själv både stormat in i stormarna som har varit när skogen har vält. Och jag har också fått flytt mitt dåvarande boende när det var kraftiga skyfall 2000 och älven Ljungan svämmade över. Och man trodde till och med att den skulle ändra riktning. Så det var riktigt illavarslande där ett tag. Och konsekvenserna också efter, som följer långt, långt efter. Och där fick man ju också förstärka dammar och riva hus och så vidare. Men ändå så är det ju klimatanpassningsåtgärderna är ju jätteviktiga och det var det vi debatterade här i sista debatten för terminen innan sommaren. Men det är ju ändå omställningen och minska utsläppen. Det är ju det vi måste ha jättestort fokus på. Mm. Tack så mycket, Elin Söderberg, Miljöpartiet. Hur känns det? Ja, så här är det. Nej, men alltså jag sitter i riksdagen och är klimatpolitisk talesperson för Miljöpartiet och har varit det sedan 2022. Men jag har jobbat med klimatfrågorna under väldigt lång tid och det när det handlar om klimatanpassning så behöver man ju också vara väldigt medveten om att det handlar inte om att hantera de konsekvenserna som vi redan har upplevt eller som sker här idag eller kanske nästa år, utan att faktiskt rusta hela Sverige för det klimat som kommer att komma framöver. Därför att vi befinner oss i en uppvärmning som, även om vi skulle stoppa alla utsläppen imorgon, så kommer vi se en uppvärmning framåt i och med att det är en eftersläpning. Så det behövs ett väldigt proaktivt arbete. Och ja, det har börjat vakna liksom lite grann kring klimatanpassningsfrågorna. Vi debatterade som sagt regeringens skrivelse till strategi här sista veckan. Men det här att liksom landa ner att det behövs ett proaktivt ledarskap för att faktiskt rusta Sverige inför en utveckling där vi i dagsläget är på väg mot 3 graders global medeltemperaturhöjning när dagens barn som går med ryggsäcken till mellanstadiet eller har sprungit ut är i 8-årsåldern. Det är på väldigt kort tid kommer det ske extremt stora förändringar. Det har ju inte landat i någon politisk församling ordentligt än.
Socialdemokraterna, du kände ändå att ni... Jag tänker ibland på den här, det fanns ju en sårbarhetsutredning som kom 2007 och som föreslog att det skulle grävas en kanal ungefär från Vänersborg ut till Västerhavet för att tappa av Vänern och klara Göteborg och sånt där. Det var efter översvämningen i Arvika, mycket debatt. Det var ganska drastiskt ingrepp kan man tänka sig. Göta kanal fast åt andra hållet och spaden sitter väl inte marken än. Men du känner ändå att det här är liksom... under kontroll på något strukturerat sätt. Nej, det är inte under kontroll, men jag känner ändå att vi har haft ett ledarskap i frågan och vi vill fortsätta ha ett ledarskap i den här frågan. Vi är inte nöjd med, nu är inte Elin med här, men vi tycker att regeringen gör för lite. Men det vi också har föreslagit, det är ju just att klimatanpassningen också ska inkluderas i klimatpolitiken och i det befintliga klimatpolitiska ramverket för att få större tyngd och för att man ska ha den här långsiktigheten i arbetet och jobba aktivt med frågorna och ge det liksom, ja, men större vikt och prioritet också. För det är ju en del av hela klimatpolitiken. Men sen är ju det här är ju en sån viktig fråga för hela landet, tänker jag, och det måste ju fungera ute i kommuner, ute i regioner och så vidare, och de måste ju också ha stöd och hjälp i det här arbetet, och där har vi också föreslagit beredskapsgeneraler som ska finnas som har det här ansvaret då mer lokalt och regionalt. För fråga er alla, du skickar med den frågan, upplever ni att det finns en klimatdebatt, klimatfrågan var stod högt i kurs inför EU-valet enligt vallokalsundersökningen. Men det är väldigt mycket fokus på utsläppsminskningar, just den här anpassningen, de extrema väderhändelserna. Upplever Stina, liksom, hur ser du på medborgare, väljare, medvetenheten om det här? Men så här, jag tänker att anpassningsfrågan har ju kommit lite i skymundan. Det har varit väldigt mycket fokus på energiförsörjning, vilken typ av bil man ska köra och så, just för att minska utsläppen. Men utsläppen, precis som Elin beskriver, de är redan här och uppvärmningen är på gång. Så det är ju inte förrän det kommer liksom nära en själv som man liksom tar det här på riktigt allvar, när det vattnet rinner in i källaren, eller som i min hemkommun i Kävlinge kommun, Kävlingeån. Ja, det finns olika historier hur vad som hände eller varför orsaker, men det svämmar över i alla fall för att säkra dricksvattnet. Och dricksvattnet är ju någonstans det viktigaste. Men på vägen så höll ju motorvägen E6:an på att liksom, man fick titta hur vad händer med den, eller Västkustbanan, järnvägen rinner där eller går över och Kävlingeån rinner under. Så det påverkar liksom hela vägen. Och det är väl det som gör att när det kommer nära en på, när det påverkar mig, eller när det är då som man inser allvaret. Kan man säga att det finns en slags fördel med extremvädret då, när man ska hantera klimatfrågan? Fördel, men det gör att man får upp ögonen. Det som är, om vi pratar om magkänsla, det som Christian inledde med här om våtmarkerna, eller det som påverkar den biologiska mångfalden, det är ju nästan lite mer magknip på det. Det är lite mer oroväckande, för det syns inte på samma sätt. Och jag är också med i miljömålsberedningen och vi tittar på hur man kan öka kolsänkan. Och där är ju våtmarkerna ett av svaren för att öka kolsänkan och för att vi ska få binda kolet på bättre sätt. Och där det anläggs ju nya våtmarker, men det går faktiskt, det är fler våtmarker som försvinner. Det är snabbare på andra hållet. Så även om vi gör grejer så är det i andra änden liksom som vi minskar och gör fel saker för klimatet. Så våtmarkerna är ju ett jättebra exempel, både för biologisk mångfald och precis som du beskriver, att ta upp vatten och vatten som en reservoar, reserv när det är torrt. Och, ja, så att det finns ju många aspekter. Och sen tänker jag också att var och en av oss fastighetsägare, eller du har en villa och källaren och om det blir strömavbrott och så, har också ett eget ansvar. Och kommunerna och den som är närmast invånarna behöver också se vad kan vi göra hemma. Man kan inte förvänta sig att räddningstjänsten kommer och sätter en pump just för din källare, utan man behöver anpassa bostaden. Och kanske inte ha så många hårdgjorda ytor, ha mer gräs på uppfarten eller mer grönska och grönare städer just för att hantera värmen exempelvis, eller skyfallen. Elin, jag tänkte på, tidigare har man ju sagt att liksom,
vädret utspelas inom klimatets ram och när klimatet förskjuts och förskjuts också vädret på längre sikt och så. Men nu kan vi, som Gabriel var inne på, mycket tydligare koppla även enskilda väderhändelser till klimatförändringarna, ofta med väldigt hög sannolikhet, eller tvärtom. Men det är att de här, flera av de extrema väderhändelserna vi har sett, vore ytterst osannolika utan klimatförändring, eller snarare som man ska presentera det. Vad betyder det för klimatfrågan och klimatdebatten som du ser det? Men den typen av studier tycker jag är jätteviktiga, därför att det är, ja, men det kan ofta vara så här, men det blir visst extremväder ibland och beror det här på klimatförändringar och så där. Alltså att när vi har tydliga beräkningar på att den här extrema väderhändelsen skulle inte ha skett om det inte vore för klimatförändringarna, eller den vore så extremt osannolik om vi inte hade haft den globala uppvärmning vi har haft idag, då bidrar ju det till att konkretisera, synliggöra vad det är för konsekvenser vi idag står med och vad det är för typ av konsekvenser vi har framöver. Så jag tycker att den typen av forskning och att den redogörs, det brukar ibland komma ut i media att den här extrema väderhändelsen hade inte skett om det inte vore för klimatförändringen. Det tror jag är viktigt pedagogiskt, för att vi behöver ju ha med hela samhället i klimatomställningen och behovet av klimatanpassning, och att förstå då att så är fallet är värdefullt. Mm. Jag tänkte ni hade, vi ska inte återuppleva liksom den debatt ni hade i riksdagen förra veckan eller recensera den eller någonting sånt, men skulle jag ställa frågan, vad är ni då överens om vad gäller politiken? Nu har vi ju oppositionspartier här, inte regeringssamarbetspartierna representerade, för vissa rött kort utifrån publiken här, Elin, om det är något konstigt som sägs. Men var finns hur upplever ni, finns det enighet här? Vad säger du, Malin? Eller är det en fråga som splittrar mer än den enar i klimatpolitiken? Nej, men vi tre som står här är väl relativt enade. Så. Sen så tycker ju vi att regeringen gör för lite, och just att man skär ner exempelvis på MSB nu då, när vi faktiskt behöver mer insatser och mer kunskap och så vidare. Så det är inte rätt väg att gå, utan det krävs ju mer. Och just också att utsläppen minskar. Sen så har ni med mer i er budget, har ni ökat anslag till klimatanpassning? Och även i hela utgiftsområdet, som är utgiftsområde 20, med också skötsel och så vidare. Så att det finns med mer pengar där, det gör det. Men så att vi är väl kanske mer enade. Jag vet inte vad ni andra säger. Jag tror vi är enade att det här är viktigt. Men sen är det väl vilken prioritering du får. Hur högt på agendan den här frågan kommer. Det är väl det som vi kan vara olika mot. Hur fördelar vi våra pengar? Hur ser våra budgetar ut? Och där har vi också, precis som Socialdemokraterna, mer pengar till just klimatanpassning. Sen har vi också, som jag nämnde tidigare, ett förslag på att EU kan ha att vi ska inrätta en investeringsfond, att man kan söka medel kommuner eller regioner eller olika nivåer som kan också få hjälp. För vi ser att man är duktig på det här, mer duktig än vad vi är i andra länder. Grannlandet Danmark har ju till exempel fler stränder och har blivit mer drabbade just utifrån stranderosionen och så att man kommer gått före. Så där, vi kan ju lära av andra, men det krävs både kunskap och resurser. Och sen tänker jag också att det krävs en samordning. Det är ju så många kommuner, länsstyrelser, fastighetsägare och andra involverade, vem som ska ta vilket ansvar och var, att det behövs en helhetssyn. Mm. I detta. Jag kan skicka med frågan också på förmiddagen här på seminariet med kommunerna. Då finns det på kommunala nivån ofta ett samarbete över vad man nu vill kalla blockgränser eller vilka skärningar som nu kan finnas. Och anade en del mellan raderna att det vore bra om man kunde enas nationellt i den här frågan också. Hur bidrar Miljöpartiet till enighet i? Det är resultatinriktat, samarbetsorienterat parti och har jobbat väldigt mycket med flera blocköverskridande överenskommelser
klimatpolitiska ramverket, energiöverenskommelsen och har ju styrt i kommuner och regioner i alla möjliga konstellationer. Sen är ju riksdagsarbetet, eller jag skulle säga alla parlament i Sverige är ganska utformade så att när det väl har bildats en majoritet så brukar det jobbas inom den majoriteten och förhandlas och inte mellan alla partier i den församlingen. Men när det gäller klimatanpassningsarbetet så upplever jag att den där är liksom inte lika polariserad debatt. Också för att det inte är lika mycket diskussion. Den är inte lika högt på den samhällspolitiska agendan så att säga än. Men också att ja, men självklart vill man rusta Sverige för ett förändrat klimat. Så. Men däremot så i konkretition så finns det ju stora skillnader mellan partierna. Vi började ett arbete med att ta fram nationella strategier, handlingsplaner för klimatanpassning. Vi har ett expertråd för klimatanpassning som ger underlag till det. Och när vi satt i regering så la vi en proposition för en strategi för det. Och nu har den här regeringen fortsatt det arbetet, men då har lagt en skrivelse till strategi som där det finns delar av grejer som jag tänker att ja, men det här hoppas jag blir av. Väldigt mycket det jag skulle vilja sett väldigt mycket mer såklart. Men jag skulle säga att konflikten är inte, det är liksom inte en polariserad debatt på det sättet. Men det tror jag handlar väldigt mycket om att den inte är ute i det offentliga rummet ordentligt. Jag tror att väldigt få människor känner till vad Centerpartiets anpassningspolitik är, vad Socialdemokraternas anpassningspolitik är och så vidare. Mm. Jag har några frågor till här och sen ska vi öppna upp för frågor från publiken. Men jag vill också, om du Elin från Liberalerna som har tappat rösten för er som lyssnar på det här, vill säga någonting mot slutet här eller skriva ner någonting sen, så får du gärna göra det. Så fundera på det lite. Men jag tänkte flytta frågan lite från politiken till forskningen. Hur ser kunskapsförsörjningen ut? Har ni den kunskap som ni behöver för att kunna jobba vidare med klimatanpassningen? Var finns det kunskapsluckor eller vilken typ, alltså även om det finns kunskap, vilken typ av kunskap skulle vara viktig för att underlätta arbetet och debatten? Är det liksom beskrivningar av konsekvenserna, monetarisering av konsekvenser eller bättre träffsäkerhet i sannolikheter för extrema händelser? Eller hur kan vi hjälpa till från akademin? Jag har jättemånga önskemål. Kan jag göra beställningar här? Nej, men det som jag tror att det är jätteviktigt att vi får väldigt tydliga beskrivningar av riskerna. Klimatanpassning och också arbetet med minskad klimatpåverkan är ju ett arbete för riskminimering. Och i dagsläget så finns det liksom på global nivå IPCCs rapporter extremt värdefulla. Men där får vi ju risker i termer av global medeltemperaturhöjning. Vi får en del när det gäller liksom de boreala skogarna i stort, fisken i haven globalt, extrema liksom, korallreven och så vidare. Det behöver ju dels konkretiseras ner i vad blir effekterna i Sverige, inom Europa och vad blir samhällskonsekvenserna av det. Det finns en del rapporter, men de är ofta utspridda. Alltså att någon jobbar med hur påverkar det här livsmedelsproduktionen i Sverige. Någon annan har jobbat med hur påverkar det. Någon fastighetsägare tittar på sina egna fastigheter och har en rapport kring det. Någon annan har kring något annat tema. Och där tror jag att det vore bra att få så liksom liknande typer av riskbeskrivningar som möjligt inom flera olika samhällssektorer. Därför att det är liksom en del i, hur ska man säga, att vi i plan- och bygglagen nu har fått in klimatanpassning en del. Att vi har en diskussion i riksdagen kring men hur mycket ska politiken... Jag skulle till exempel inte vilja att politiken lägger en risknivå på 1,5 grader. Det vore naivt. Liksom. Vi behöver... Men vad ska man lägga miniminivån på riskhantering när det gäller bygga dammar, bygga vallar, hantera uppströmsflöden och så vidare. Som en del konkreta saker. Men sen har vi också risker kopplat till näringslivets leverantörskedjor, säkerhetspolitiska risker, finanspolitiska risker och så vidare som knappt har diskuterats överhuvudtaget. Och får man förståelse för det, då kan man ju dels få liksom lite
acceleration i anpassningsarbetet, men också acceleration i arbetet med att minska klimatpåverkan. Mm. Tack. Jag såg generaldirektören på SMHI ute på gatan här förut, Håkan Wittén. Jag var nära att dra med honom in. Vi får se om han dyker upp här mot slutet av seminariet, så kan han få svara lite på den här upplösningen, kartor, effekter och beskrivningen som finns. Men vi förlänger listan, tycker jag, till beställningen till akademin. Och, Malin, nej, men, Socialdemokraterna. Jag inledde den här dagen med att prata beredskap kopplat till vår försörjningsgrad och ökad livsmedelsförsörjning. Och det är ju också, jag menar, både lantbruk och även skogsbruket som är så otroligt viktigt för Sverige. Viktiga näringar, de behöver ju också klimatanpassa. Vi ser ju alla, både skogsbränder men också stormarna, hur förödande det blir. Men också med en ökad temperatur, med nya skadeinsekter som kommer. Och så vidare. Framförallt barkborreangreppen. Jajamän, nu är det någon dubbelhövdad variant här som är på ingång. Ja, vi tycker inte om dem där. Men, och sen jordbruket, jag menar, det handlar ju både om dränering och dammar. Så att det är ju liksom både och. Så att det är ju väldigt många delar, och sen blir det ju som helheten. Man måste ju få grepp om det här, vart ska man börja? Och det går in i så många olika områden, så att det är ju väldigt många som är berörda och som behöver engageras och ta del av det. Tack så mycket. Centerpartiet. Ja, men jag kan fylla på lite. Det jag tänker att akademin och politiken behöver alltid kroka arm, göra det ännu mer. Vi behöver kunskap, och sen för att kunna fatta kloka beslut och ha ett bra underlag. Men sen är det ju inte alltid så att bara för att man vet någonting och förstår att det är rationellt och rätt, att det blir så sen i beslutet. Det finns ju en massa andra grejer som vägs in. Till exempel opinionsbildning och att bli omvald är många liksom som landar i det. Vi har en översiktsplan, jag vet, i min hemkommun, där vi vet ju att ån kommer svämma över, och där vi vet att det kommer trycka upp från havet längs kusten, och att det kommer bli översvämningar i vissa områden och så. Men, och att vi borde bygga husen på en viss höjd, meter vad det nu är, jag vågar inte säga siffran för då blir det fel, men en liksom höjd över havet. Så. Men ändå så gör vi planer som går emot det här. Mm. Och då finns ju andra värderingar. Åkermarken, vi har inte så mycket mark i övrigt att bygga i kommunen, med det som är blött eller åkermarken eller det som är ute i havet. Så att, det finns en massa andra aspekter också att ta med, och en riskbedömning. Så sammanhållen information och tillsammans med myndigheter och organisationer på en helhet på något sätt, tänker jag. Och att vi behöver hjälpas åt att skapa förståelse för frågan. Jag tror inte alla liksom... Men det är inte kunskapsbrist som är flaskhals idag? Jag tror inte det, nej. Jag tänker att till exempel, vi nämnde Vellinge där ute vid Skanör och Falsterbo, och de fina områdena där ute vid havet, de åkläppen och allt det här. Men det finns ett stort sug att vilja bo där. Mm. Man vill bygga en fin sommarvilla där. Nu är det väl strandskydd nästan överallt, men alltså det finns ju liksom, priserna där är skyhöga. Även om man vet att det kommer vatten, liksom, det kommer att kunna bo där framåt. Men... Eller man kanske inte kan försäkra sin bostad. Nej, försäkringsbolagen kommer in, och det blir en helt annan diskussion ekonomiskt. Så att, ja, även om fakta finns, man, är man inte alltid förnuftig. Kan jag tänka, men alltså ett sätt att avpolitisera frågan lite grann på den lokala nivån, det är ju att nationellt bestämma någonting. Och inte lämna den till de enskilda debatterna, utan på samma sätt som man bestämmer att funktionsvariation ska vi liksom tänka på när vi bygger, så ska vi också plocka in de här sakerna. Och, ja, men, är det läge att peka med hela handen från alltså, riksdag till kommuner? Jag är ju även kommunpolitiker, och det kommunala planmonopolet är ju oerhört starkt. Känns det jobbigt nu så här? Så här liksom, vem är jag nu? Så, alltså, ja, det gör det inte många. Nej, men alltså, det är ju jättesvårt. Vem har rätt att bestämma liksom, över vårt, liksom, vårt territorium? Liksom, vad tycker du? Nej, jag tycker den är svår. Jag kan jag passar på den. Nej, jag vill inte att staten uppifrån ska säga ner. Visserligen... Det finns ju regelverk redan, och de ska naturligtvis följas. Men när det kommer till lokala avvikelser och det lokala självbestämmande, tycker jag det också är viktigt. Annars så tappar vi kommunens roll. Liksom. Mm. Så, ja. För här, Elin, ska vi ha top-down-politik på det här området?
Nej, men jag skulle väl vilja se att, alltså, så här, jag, det är ingen som vågar utmana kommunerna. Men jag skulle säga ja på den. Därför att jag tycker att, men till exempel i den här senaste klimatanpassningsdebatten vi hade, nu minns jag inte faktiskt vilket parti det var som sa det, men det var inte någon av de tre som står här, men som sa att vi inte ska sätta en nivå på vad vi ska anpassa oss till. Och jag tror att där behövs det någon typ av bottenplatta från nationellt håll. Att man ser att, men vi behöver åtminstone ha rustat hela landet så att vi står stången mot den här risknivån. Och gör man det så blir ju det också någonting som kommunen kan peka på. Att, ja, men nu har vi sagt det här att vi, liksom, vi får inte bygga där det vet att det kommer vara kört vid 1,7 graders uppvärmning eller 2 graders uppvärmning. Då har man någonting att luta sig på. Som inte är då att staten säger på den här arean ska ni inte bygga, men som blir liksom en ram i termer av ett riskgolv. Typ. Vad säger ni Socialdemokraterna om en bottenplatta eller tak eller vad man nu... Liksom... Ja, men samverkan, tänker jag. Alltså hjälp till varandra och sedan så är det ju också så att en del kommuner är större och har mer resurser och så. Sen har vi ju de här inlandskommunerna som är väldigt små, liten befolkning och skatteunderlag som kanske måste ha extra stöd och hjälp för att klara av det här. Jag tänker på vattenfrågan, det är ju A och O alltså. Så att inte liksom top down, men mer samverkan, att vi hjälps åt. Vi släpper upp för om det finns några frågor eller kommentarer även från er som höll de inledande. Gabriel, har du någon fundering? Ja. Varsågod. Presentera er gärna också. Lite kort. Vi testar. Tack så mycket. Kristina Pahl heter jag och jag representerar Eslövs kommun och ligger också lite längre uppströms för Kävlingeån, så vi drabbades ju också av de här översvämningarna här i vintras. Så det har varit en väldigt stor fråga kommunalt. Som kommun så efterfrågar vi inte ett mer top-down-perspektiv, men däremot att riksdagen och den ledande politikerna tar ett ansvar i att skapa rätt förutsättningar för att kommunerna ska kunna gå in och ta ett ansvar i klimatanpassningen ordentligt. Det handlar kanske inte huvudsakligen om finansiering. Men jag hör inte riktigt, ni pratar om samverkan absolut, men det finns ju en hel del dels kring lagstiftning som gör det problematiskt. Vi har ofta inte rådighet. När vi pratar om vattenfrågorna så är det ju oftast inte i vår egen kommun som de. För att vi ska lösa problem kring Kävlingeån så är det ju uppströmsvånsjön som vi behöver ha insatser. Det är ganska svårt att komma till stånd med. Samma sak gäller ju när vi pratar om att enskilda fastighetsägare bör skydda sina fastigheter, men förmodligen så är det ofta så att de stora insatserna som krävs är inte på den egna fastigheten. Kanske när det gäller skyfall, men inte när vi pratar om långvariga regn. Så och vi får inte heller vilket beslut är det som du vill se mer konkret från nationella hållet? Det är väl väldigt många olika beslut skulle jag dock säga. För vi kan väl känna från kommunalt håll, då tror jag vi hade ett seminarium om det här tidigare, så känner vi oss ju ganska lite lämnade ensamma. Mindre stöd till MSB, länsstyrelserna har fått mindre möjlighet att gå in och stötta. Men också som sagt, det finns ju utredningar nu kring för att titta på just de här frågorna. För vad ska kommunen ha för roll? Vad ska vi ha för möjligheter? Men jag tror att det också krävs en betydligt större medvetenhet från politiskt håll kring vad som faktiskt krävs för att kommunen ska ta den rollen som inte minst våra medborgare förväntar sig av oss. Vilket är toppförslaget för att hjälpa kommunerna som ni har i respektive parti? Två saker har vi. Mer pengar till klimatanpassning för kommunerna att söka från MSB bland annat i budgeten. Och det andra förslaget som vi har från Centerpartiet, som jag kanske fler också har, att vi ska införa något som heter vattenresursstrategier som kan vara på olika nivåer just för att kunna samverka längs en år i flera kommuner, i en region eller vad det nu är mest lämpligt just för att hitta de här lösningarna. För det är precis som du beskriver, det var ju inte, ja, Eslöv sa en och Kävlinge sa en och det var väl, ja, tokigheter på vägen så kan man väl säga. Topp två förslag, Socialdemokraterna.
Nej, men det är också pengarna där, stärka kommunerna, men också stärka klimatberedskapen. Jag tänker både kommuner och regioner har ju också varit drabbade. De har betydligt mindre resurser än vad de behöver, så bara den delen. Men sedan är det ju också det här med beredskapsgeneralen som jag var inne på, att man har någon att vända sig till och som har... En samordnande och drivande kraft i de här frågorna lokalt. Mm. Tack. Miljöpartiet, två toppförslag för att hjälpa kommunerna i dilemmat som finns. Ja, men vi har 3 miljarder till klimatanpassning i vår budget, men också centrala delar där regeringen i den senaste budgeten avvecklade medel till MSB som handlar om att undersöka konsekvenser och risker när det gäller klimatanpassning. Man avvecklade aktivt medlen som gått till länsstyrelsernas klimatanpassningssamordnare. Och just som beskrivs här, att det ofta är liksom uppströms, nedströms mellan flera kommuner, så ser vi att länsstyrelsernas samordnande roll är jätteviktigt. Mer pengar, andra förslaget. Återföra de välfungerande saker som regeringen har tagit bort, inte minst då klimatanpassningssamordnare hos länsstyrelserna, MSBs stöd. Ser jag som centralt. Tack. Gabriel? Jag hade en fråga. Om man vill inte ha en stark statlig styrning, ser man risken att politiken halkar efter? Till exempel om kommunerna försöker bygga i dumma platser ur ett klimatiskt perspektiv, då blir det försäkringsbolag som plötsligt bestämmer vart man ska bygga utifrån, om man ska få försäkring eller inte, och då drabbas samhället på ett jätteojämlikt sätt. Bara vissa delar av samhället, vissa drabbas och andra inte, för att det blir bara en marknadsbestämmelse och inte någonting som politiken styr. Så när ni abdikerar så får försäkringsbolagen makten? Nej, men jag kommer att tänka på strandskyddsreglerna som vi har försökt att förändra men inte lyckats få igenom. För där ser vi ju vissa kommuner och län där man tillåter att det byggs väldigt nära och man stänger av strandlinjer och så vidare. Så det ser vi ju att det är väldigt olika. Men det är klart att i ert fall också, om man vill bygga strandnära fast man vet att det finns stora risker, så landar ju frågan hos försäkringsbolagen. Får kommunen bygga hur dumt som helst? Nej, det får de naturligtvis inte. Och hur stoppar du det? Det finns kloka lokala politiker också, ju. Kommunala företrädare som förstår detta. Så men, är det ju. Men om det inte är så, hur? Nej, men det huset står där redan på många ställen. Och kommunens ansvar, vi har en ligger ute mot Barsbäck som Vikhög heter byn. Där har vi vattenavlopp som är då kommunens. Som är en fråga, liksom, hur ska vi hantera det och vems ansvar är det? Det är ju ständigt en diskussion med fastighetsägare och de kommunala VA-nätet. Och där byggs ju inte med. Så det finns ju, man inser lokalt att det är fel. Men det är ju på många ställen där redan finns hus och de behöver vi hantera. Och det finns ett stort efterfrågan att bygga längs kusten. För vi gillar vatten. Alla människor vill bo nära vatten. Så det är en balansgång här, tänker jag, och att man ska ha förtroende för det, även för det lokala. Elin Söderberg, Miljöpartiet, du sa förut ja på frågan om att det liksom behövs något slags nationellt beslut, top-down, någon gräns. Hur skulle det se ut då? Utöver det här, alltså att man utgår från en viss klimatförändring som utgångspunkt i scenarier och så vidare, planer, men i övrigt... Nej, men som sagt, regeringen har lagt en skrivelse till klimatanpassningsstrategi. Den innehåller därmed inte konkreta förslag för oss i riksdagen att rösta om. Vi från Miljöpartiets sida hade velat se en mycket kraftfullare sådan strategi där man också talar om vilken risknivå vi måste liksom rusta Sverige för. Och jag tror att det vore bra om man har en tydlig riktning kring att det här nu sker klimatförändringarna, vi kommer få värre konsekvenser. Vi måste ha någon typ av miniminivå för att vi ska känna att vi har rustat vårt samhälle
mot det, i det förändrade klimat som vi har framför oss. Men också då att man tydliggör statens ansvar i den resan. För det som vi såg i skrivelsen som kom från regeringen, det var att man talade en hel del om kommunernas ansvar. Man talade en hel del om fastighetsägarnas ansvar. Men det var väldigt svårt att utläsa vad regeringen såg att statens ansvar var i arbetet att klimatanpassa hela landet. Så att mer tydlighet kring det. Då, jag tänker inte att det är liksom någonting som är top-down-prockla på, utan att man tydliggör det här är statens roll i den här anpassningsresan vi måste göra, det här är kommunernas, det här är företagens, där, då tror jag att vi lättare kan göra den här rusta Sverige effektivt tillsammans. Mm. Tack så mycket. Vi ska säga för er som lyssnar också att vi har bjudit in regeringspartierna. Vi fick också en person som inte kunde delta på grund av tappad röst. Så vi får rigga scenen på ett annat sätt nästa gång och höra den rösten då. Men Christian Haglund, Svenska Kraftnät, du har en fråga. Per, förlåt. Per. Nej, jag funderar på, vi hade en händelse här förra året och det var inte en klimathändelse, men det var så att vi behövde ta avbrott i Norrlands inland för att göra en omkoppling, en investering då. Och trots att det var två små kommuner som låg på en radiell matning på regionnätet och alltså planerat avbrott nästan ett år i förväg, och sen när vi kom närma oss avbrottet så sa kommunerna stopp och belägg, det här är fara för liv och hälsa, vi kan inte ta avbrott. Det fanns liksom ingen beredskap i de här kommunerna för att klara ett planerat avbrott. Vad hade hänt med väderhändelse? Ett tekniskt fel, antagonistiskt hot i de här små kommunerna. Har vi för små kommuner som har för lite muskler? Behövs det en kommunreform? För att det är så mycket som måste hända ute i kommunerna och där de inte finns. Du pratar om beredskapsgeneraler och så vidare, men de har någon slags deltidsperson som ska försöka fixa allt det här i de här små kommunerna. Med 3 minuter kvar på debatten så ska vi ta oss an frågan om kommunreform. vi får se. Tack Per, jättebra. Funderingar? Ja, nej, men jag tänker, det är ju en utmaning med de här små kommunerna. Jag har stuga i Dorotea kommun. Jag menar, det är ju enormt stor kommun till ytan. Men till befolkningsantal är inte det. Och rätt som det, då kommer alla stugägare och turister och förväntas att allting ska fungera. Och att de ska svara i telefon och att vattnet ska räcka och så vidare. Till badtunnor, inte bara att dricka och duscha i. Så att... Det är ju en utmaning med de här små, men samtidigt slår vi ihop dem och så blir de ännu större geografiskt, så får det ju utmaningar med sig också. Så är det ju. Jag tror snarare på att i stora viktiga frågor så gäller det att samverka och stötta istället. Centerpartiet? Stora kommuner eller små kommuner. Jag tänker att samverkan är det nyckeln här. Sen på vilket sätt man samverkar kan se olika ut. Det jag tänker att det är att kommunerna behöver hjälp med finansieringen kring just VA och vattnet och tillgången till riksvatten. Med resursverk och reningsverk och vattenverk. För att det är så olika avstånd och olika... Det behövs så många investeringar framåt för att det ska hålla klimat- och miljömässigt, för att vi ska ha dricksvatten och hantera vårt avlopp. Och där, den lagstiftning vi har idag, så kan inte kommunerna ta ut en rimlig avgift som gör att man kan täcka kostnaderna för det. Och där tror jag att staten har ansvar att hjälpa till i finansieringen. Jag tror också att vi behöver se över hur man kan ta en högre avgift för konsument, för det kostar ju i princip ingenting, ditt kranvatten. Tack så mycket. Sista kort kommentar. Elin, Miljöpartiet. Jättebra fråga. Nej, ingen kommunreform. Vi har jättestora kommuner geografiskt. Däremot så krävs det ju verkligen förståelse för de här extremt olika förutsättningar vi har i kommunen. Jag är invald från Västerbotten, där Dorotea ligger. Jättemånga kommuner där det är liksom en tjänsteperson som har uppdrag i kommunen motsvarande kanske 5 universitetsatta, samhällsbyggnadschef, fastighetschef, det ena med det fjärde, gör ett fantastiskt jobb, men det behövs förståelse för att så ser förutsättningarna ut från rikspolitiken när vi gör olika saker också. Och där är ju till exempel länsstyrelsernas arbete
oerhört viktigt. För de kan jobba mycket med samordning och samarbete mellan kommunerna utifrån de olika förutsättningarna man har. Men också att vi ser till det, den stora liksom samhällsomställning som vi nu står inför. Där vi ska både minska utsläppen riktigt snabbt. Vi ska klara klimatanpassningen. Rusta Sverige utifrån helt nya förutsättningar. Då behöver staten gå in och ta ett mycket större ansvar. Och då pratar och vi via nät. Vi pratar om de här typen av frågor. För klockan är 5. Det behövs mer stöd till det lokala. Det behövs mer samverkan mellan stat och kommuner. Det behövs också mer samverkan mellan politik och akademi och det omgivande samhället, och där finns ju också myndigheterna med. Vi har fått en lång lista på saker att titta på närmare i akademin. Tack för den. Tack också för att ni var med. Vi avslutar med en applåd till panelen.